Ja, men jag vill inte göra fegis som tar grejer in i det här. Det var därför jag la den där, sen skulle kunna ta den där inne och ingen kan skriva mig. Försök inte. De är... Harklus, jag dödade den. Alltså jag förväntar mig, jag blev svinrädd. Jag förväntar mig. Vet du vem som blev svinrädd? Jessica. Ja men det där, för fan, jag höll på att skjuta ner mig. Det, alltså, det var, ja. Jag tror jag hörde någon över dig. Det var jobbigt. En är här borta. Åh, shit alltså. Fan. Sparade du klipp eller? Nej, jag vågar inte. Jag är fortfarande... Och nu går vi tillbaka. Du... Ja, jag skulle bara ta hans Duracell. Är det någon som har pengar? Nej. Är det någon som har pengar? Nej. Säg pengar en gång till. Jag har fyra. Ja, men jag vill ha hur mycket pengar vill jag ha? Jag vill ha en... Nu har vi roligt igen, hörni. Ja, faktiskt. Jag vill ha en... Vad fan heter de? Nej, vill ni ha en flare, eller? Du menar flare? Är det dropping in? Fan, jag skulle lagt en mina pass grejer. Vad dum jag är. Det är perfekt. Är det någon som har pengar? Nej.